fint det är här. Mm. Jag hoppas ni trivs. Ja, jag trivs. Men Vera är besviken för att inte Malin är med. Ja, men de kommer väl ut? Jag vet inte. Det var min idé att hyra. Tänkte att det skulle bli bättre om vi kom ifrån stan ett tag. Och, ja, du vet, vi kan umgås lite mer med varandra och allt det där. Men jag vet inte vad jag ska göra. Jag försöker för Veras skull. Men är det alltid det bästa liksom, att hålla ihop en relation bara för barnens skull? Jag tittar inte på mig, jag är skild. Förlåt, jag sitter och tråkar ut det. Jag vill inte lyssna på den här skiten. Va? Det var faktiskt därför jag tvekade så länge med att skilja mig. Ja, men för att jag var orolig för barnen och så. Men jag tycker att de verkar må bättre nu. Hej Vera. Vill du ha något? Nej. Ja, Nora, hon har lagat toaletten för oss. Det var en massa bomull där. Du får inte slänga sånt där i. Nej, men du kanske borde ställa fram papperskorg eller någonting. Ja, från de extra 5 meterna till köket är inget att tänka på, förstår du. Ni ska få en papperskorg imorgon. Nej, det behövs verkligen inte. Jo, ni är ju möblerat. Tack för vinet.